God morgon allihopa! God morgon och välkomna till Sverige! På promenad med mig. Välkomna till veckans språkpromenad. Idag är det den 9 mars 2024. Och det är lördag idag. Det är lördag. Det är mars. Det är vår. Våren är här. Det känns i luften. Men det är fortfarande kallt här. Det är kallt. Det är fortfarande kallt i Sverige. I Märsta i alla fall. Där jag bor. Jag bor i Märsta. Och det är kallt. Det är 0 grader. Det är 0 grader. Inte -1. Inte +1. 0. Det är kallt. Man behöver handskar. Jag behöver handskar. Jag behöver mössa. Jag behöver en varm jacka. Och jag behöver extra byxor. Extra byxor. Det här är... Extra byxor. Kallt. Inte i luften. Jo. Ibland när solen skiner, då känner man, ja, det är våren. Våren är nästan här. Våren är nästan här. Och fåglarna börjar sjunga. Det kommer blommor, ja, såna här små vita blommor, vad heter de? Snödroppar kommer, det är små vita blommor, jag hittar inte. Snödroppar, så man kan säga att våren är i luften, men inte just nu. Titta, himlen är grå. Det är mulet. Det blåser inte. Det regnar inte. Det snöar inte. Det snöade lite grann precis innan jag började liven. Jag tror det kommer lite snö. Små snöar. Det snöar lite. Och det är 0 grader. Jag är i Sigtuna. Vi ska promenera. Schneeglöckchen på tyska. Ja, snödroppar, exakt. Vi får se om vi hittar några. Vi ska gå. Det här är Sigtuna. Välkomna till Sigtuna. Vi ska gå och promenera. Vi ska promenera i Sigtuna. Okej, nu får ni titta på framåt. Ni får titta framåt. Nej. Så. God morgon. Titta. Det finns en bänk. Man kan sitta på bänken. Och det finns en papperskorg. Man kan kasta sopor i papperskorgen. En bil kommer. En bil åker förbi. Och det här betyder... ett övergångsställe. Här är det ett övergångsställe. Man kan gå över vägen här. Och det är det vi ska göra. Vi går över vägen på ett övergångsställe. Här finns det farthinder. Så om det är någon bil som åker fort, då blir det problem. Det är farthinder. Farthinder. Ser ni? Den här bilen åkte jättefort. Så hoppade den lite. Okej. Nu är vi på andra sidan. Och här kan vi se... ord på svenska när det regnar lite. Småregnar. Kanske. Småregnar. Småsnöar. Jag vet inte.
Jag tror det. Här är det något på gång. De håller på och bygger. Det här är en grävmaskin. Och där är det ett rör som kommer. Eller bara står där. De kommer att bygga något där. Jag vet inte. Duggar, små regnar. Duggar, exakt. Duggregnar. Åh, vad bra. Tack för hjälpen. Det här är rötter. Det var ett träd förut. Kanske här någonstans växte ett träd. Och det här är träns rötter. Så det är det som ligger, det som är under marken. Okej, då ska vi se. Vi går förbi det här. Vi går förbi bygget. Vi måste gå rakt fram. Vi måste gå förbi det här. Och gå vidare. Här finns det lite snö. En snöfläck. Kanske, titta. Här finns det lite snö. Lite snö kvar ligger på marken. Men det finns inte snö annars. Snön är borta. Snön är borta. Men här finns det lite snö. Lite snö kvar. Där är det grävmaskin. Grävmaskin. Grävskopa tror jag det heter. Grävskopa. Och det här är... Där borta är det en kyrka. Kyrka. Och kyrkogård. En kyrkogård. Här finns det också lite snö. Lite snö kvar. Här. Så, vi ska gå till kyrkogården. Och ska gå genom kyrkogården. Genom kyrkogården. Titta här. Det här är en klocka. En klocka. En klocka som ringer. Det finns ju en klocka där man kan se tiden. Man kan se att nu är det klockan 10. Det här är också en klocka. Den här klockan ringer. När, jag vet inte när, men när det behövs kanske. Och titta här. Vad är detta? Då ska vi se, här har vi vatten. Här finns det vatten, man kan ta vatten. Och det finns såna här saker. Strut. Ser ut som glass, när man ska äta glass, eller hur? Jag tror att man ska ha vatten här. Vatten. Och sen kan man ställa blommor. Färska blommor i såna här saker. Och så kan man placera den här grejen för blommor vid graven. Och då kan blommorna stå länge. Och sen när blommorna är dåliga, då kan man hänga tillbaka den här saken. Gravvaser. Ja, kanske det är en vas. Gravvas. Vaser. Gravvaser. Och det finns också supptunnor. Och det finns en kratta. En kratta. Och man kan kratta löv. Man kan kratta löv så det blir snyggt och fint. Mm. När man tar hand om gravar. Det här är en grav. En grav. A, långt A. Många gravar. Så de är, man ska ta hand om gravarna.
Ofta är det personal på kyrkan som, eller jag vet inte, kyrkan eller inte, men det är personal som tar hand om gravar, alla gravar, personal. Här finns det en riktig blomkruka. Här, man kan se det som en... Jag gillar att promenera på kyrkogårdar. Jag gillar att läsa. Läsa namn och läsa datum. Läsa år. När de föddes. Så det här första, jag kan inte visa att det blir dåligt. När de föddes och när de dog. Det är två årtal. Här finns det efternamn. Efternamn, Sundberg, Lundin och sen namn. John, Allan, Sara, Inger, Tony. Mm. Så jag gillar att promenera och läsa, titta. Det finns olika, alla gravare är olika. De ser olika ut. Det finns gamla gravar. Det finns nya gravar också. Gamla och nya. Mm. Och det här är en kors. En kors. Där är det också en kors. Och det här heter gravsten. En gravsten. Och det här är något annorlunda. Det är en sån här... Ett kors, ja. Ett kors. Det här, vad heter det än? Det är också ett kors. Men det är kanske vikinga, från vikingatiden. Det ser lite annorlunda ut, eller hur? Gravstenen lutar, vilken? Ja, den där. Mm-hmm. Jag ska visa. Vad är det för kors? Vikingakorsen, korset. En sån här... Lite annorlunda, eller hur? Kan ni kolla vad det heter? Den här gravstenen, ja. Den här gravstenen står inte rakt. Den här gravstenen lutar. Lutar. Den håller på att ramla. Falla. Gravstenen. Som sagt, man tittar. Där kan man se det är ett barn som dog. Vår lilla ängel. Så man, jag går och tänker på alla människor. För det var ju människor. Ja, ni förstår. Man får en speciell känsla när man går och tänker. Artodok-korset. Finns det levande ljus? Det ska ju... Nej, inte lev... Jo, det, eller jag vet inte. Där finns det elektriska, vet jag. Det här är elektriska. Och sen finns det... Det där är också ett nej, det är gravljus. Det, så där är det gravljus. Och de brinner jättelänge. Nu är det slut. Så det är levande ljus. Men de är speciella. Gravljus. Här växer det blommor. Det är speciella ljus. Såna här. Där ska man se. Det här är ett keltiska korset. Det är lite annorlunda. Keltisk kors, ja. Gravlykta. Mm-hmm. Titta, där. Så det är ett levande gravljus. Men det här ljuset har slocknat. Mm-hmm.
Oj, oj, oj. Det är inte bra. Min bild är bra i alla fall. Så här, vad är det här? Vad står det? Oj, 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 stackarna. Det är dålig bild. Varför då? Jag vet inte, ingen aning. Olof Hartmans studiokyrka. Försök att ladda om den. Det Abdul Wahab skriver. Vänligen aktivera översättningsfunktionen på svenska. Jag vet inte hur man gör. Jag kan inte aktivera den. Jag har försökt, men det finns inte. Det finns inte från svenska i alla fall. Det finns från andra språk, men inte från svenska. Kolla. Där är det en sån här, ett litet hus. Jag vet inte om ni ser. Det är ett hus för fåglar. Fågelholk heter det. Fågelholk. Ett hus för fåglar. Så om ni har dålig bild, försök att stänga sidan och öppna igen. Det kanske blir bättre då. Här står levande blommor. Ser ni? Där är det levande blommor. Det är rosor. Står vid graven. Det hjälper inte. Jag vet inte vad jag ska göra. Tråkigt. Föräldrar. Okej, men ja, det är som det är. Titta, vissa gravstenar är jättegamla. Den här gravstenen är jättehög och gammal. Och man ser inte vad som står på den här stenen. Man ser inte vad det står. Svag uppkoppling. Vänta. Är det jag som måste göra något? Jag tror inte det. Nej. Jag har inga knappar. Men det brukar ju vara bra bild, eller hur? Jag har gjort precis på samma sätt som jag brukar göra. Okej. Ja, det är som det är. Då ska vi se, här är kyrka. En kyrka. En gammal kyrka. Jag tror det är... då ska vi se, det här är en, det heter Maria kyrka tror jag. Nu är det bättre bild. Ja, det kanske blir bättre och bättre med tiden. Här finns det en stege och en liten dörr där uppe. Vi vet inte vad det är för något, vad som finns där. Här finns det lite papper, annons, affischer. Det är lite suddigt bild. Jag vet inte. Ni kan titta så. Är det bättre nu? Så från den här kameran syns det bättre. Då får ni läsa så. Ser ingenting, men stackarna. Kan ni läsa? Så det här är Mariakyrkan och här står det olika aktiviteter. Men det är vad är det man kan komma och göra och lyssna. Här till exempel lunchmusik. Varje onsdag klockan 12, 12:15.
man kan komma och lyssna på Sebastian Johansson som spelar piano eller orgel. 25-30 minuters musik. Mm-hmm. Det är bättre, jag vet inte. Så här är det också onsdag, lördag idag. Klockan 9, präst tillgänglig för samtal. Mariakyrkan är öppen från 8:30. Ska vi gå in? Men, och då, titta vilken fin dörr. Jag provar öppna den. Högst 450 personer. Här finns det en plats för barn. De kan rita och leka lite. Hej. Det här är orgel. Det är som att när man spelar musik, då är det är den som piano. Selfie-kamera bättre. Mm. Men jag vill inte att ni ska titta på mig. Jag vill att ni ska titta på det som finns här. Här är det böcker. Ja, det var en rullstol. Det är böcker. Det är psalmboken. Med texterna så att man kan sjunga med. Fina ljuskronor. Det är mycket att titta på här. Jag kanske kan filma någon gång. Med bakkamera. Här finns det, ja, det finns en rullstol och det finns också en toalett. Det finns en toalett. Så vi går ut. Här står det. Högst 450 personer får vistas i denna lokal. 450, det är jättemånga. Nu går vi ut igen. Det var några människor där inne i kyrkan. Och ja, det är bra akustik där i kyrkan. Så man ska prata tyst, lågt. Så att man inte stör de andra. Om jag pratar högt, då kan alla i kyrkan höra det. Så, den fortsätter. Och det finns många riktigt gamla gravar. Och gravstenar från, jag vet inte, 1800-talet. Förstår ni, det är jättegamla. Här till exempel kan ni se, det är 1757. Bilden bättre. Så det är den selfie-kameran är bättre. Ni får titta på mig! Ja, det gör inget. Så här. Var finns där? En grön låda med vad? Med grus. Behövs det? Det är grusväg här överallt. Tror inte gruset behövs här riktigt. Och här är det
I varje grav så är det många människor, alltså det är många människor som ligger. Det är ju, det är som familjegrav, familjegrav. Det är alltid många namn, många namn. Ser ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6 personer i den här. Och här är det också flera personer. Och där finns det blommor. Lökar, så det blir blommor snart där. Och det där korset igen, det keltiska korset. Så man kan, det är som sagt, det är intressant att gå på gamla, gamla kyrkogårdar. Det här är en kyrkogård. En kyrkogård. Titta vilken sten. Och där är det färska blommor. Det är färska blommor. Så det är någon som dog. Och vad heter det? Det är begravning. Begravning. Man lägger kroppen in i en grop i marken. Det är begravning och personen begravs, eller begravas. Det är begravning, begrava, verb, substantiv. Så det är allt det här med grav att göra. Grav, begravning. Titta vilken jättestor och hög sten. Den vill jag titta på. Den här är också gammal. Riktigt gammal. Vi ska se nu. Död. Johanna död. 1 november 1900. 1900, så för 124 år sedan. Den här stenen, där är det, man kan se, jag ser lite, ni kan inte se, det är runor. Det är runor på den här stenen, men det syns dåligt. Man kan inte riktigt se. Mm. Och där är det kyrkoruinen. Vi ska gå dit snart också. Och där är det församlingsgården. Församlingsgården. Man kan komma. Det brukar vara aktiviteter. Oftast är det pensionärer. Församlingsgården. Det är, man kan komma dit och göra saker tillsammans med andra. Jag kan inte läsa vad ni skriver. Ni kan skriva till varandra. Kyrkogård livestream. Ja, men det är ju lite annorlunda. Det är inte ofta. Men jag försöker hitta såna här små blommor. Snödroppar. Men jag ser inget. Ska vi prova bakkamera igen? Säg till om det har blivit bättre. Eller om det är dålig bild fortfarande. Urnbegravning, ja, det är inte människor, ja, men i alla fall. Så, titta så många människor här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 personer här. Urnsättning, aha, okej. Okay. Det visste jag inte. Det är bättre nu, okej. Okay. Mycket fint. Det är bättre för mig. Urnbegravning. Tack så mycket. Ja, tack så mycket. Så titta, det är 1800. 1881. Det är 1881. Man kan se det är syskon. Det är kanske bror och syster. Eller två systrar. Och mamman och pappan. Så det är släkt. Hela släkten. Hela släkten är begraven här. Så
Som sagt, intressant. Intressant begravning. Urna. Ja, man... Exakt, man, det är ju inte kroppen man begraver. Det är ju i olika länder är det olika. Och i Sverige brukar man, heter det, kremera kroppar. Att man bränner upp alla kroppar och då blir det, ja, 9 personer. Men det är som sagt, det är inte kropp. Det är inte en person, utan det är bara aska. En urna. Det är en... Oj, jag kan inte förklara. Det är alltså en... som en vas. En vas med aska. Det är det som finns kvar efter när man har bränt kroppen. Titta, det här är kyrkoruinen. Begrava, kremera, bränna. Som i Indien. Mm. Men i Ryssland till exempel så brukar de begrava kroppar. Urna, behållare med aska. Exakt. En behållare. Som en burk. Kanske, vet inte. Vas. Så titta, det här är... Det är låst. Det är låst. Det finns ett lås här. Den här grinden är låst. Men på sommaren brukar de låsa upp så att alla turister kan komma in och fotografera. Det brukar vara en populär plats. Många besöker. Många kommer till Sigtuna för att titta på det här. Okej, det är kyrkoruin. Det är en gammal kyrka. Och man får välja om man... I Nederländerna får man välja om man vill bli kremerad. Eller... eller en vanlig begravning. Man kanske kan välja här också, jag vet inte. Varför inte? Titta ett vilket litet fönster. Jag vet inte vad det är. Men det är kanske för bättre ventilation, kan jag tänka mig. Och där är det ett... jag vet inte. Ett hål. Men det kanske var något här förut. Kanske ett litet rum. Inte åska. Aska. Aska. Inte åska. Mm-hmm. Okej, vad är klockan? Klockan är 20:30. Okej, vi hinner gå runt den här kyrkan. Det här är alltså en ruin. En ruin, det är det som finns kvar av kyrkan. Kyrkoruin. Och här finns det lampor. Speciella lampor när det blir mörkt. Så tänder man de här lamporna och det blir mycket, mycket vackert. Mycket vackert blir det med det här ljuset. Här finns det en bänk man kan sitta och vila. Vila sina fötter. Här är det också en grind. Och den här grinden är också låst. Grinden är också låst, men på sommaren kommer de att låsa upp för turister. Det finns inget tak. Det finns inget tak. Mm. Tirze skriver att i Nederländerna efter kremering får man välja, eller är det i Sverige? Har du tittat om det är i Sverige? Man får välja mellan aska i urnen i hemmet, så man kan ha det hemma. Eller i en mur på kyrkogården. Eller man strör ut askan på en speciell plats i Nederländerna. Mm, men det kanske är här också i Sverige. Jag vet inte.
Det här är kyrkoruinen här från den här sidan. Det som är intressant är att där borta, där uppe, där är det en runsten. Jag ska nu zooma. Ser ni? Det här är alltså en runsten inne i väggen. De har byggt... Hej Regine! De har byggt in runstenen i väggen där. Så om ni kommer hit någon gång, åker förbi här, titta. Titta där. Så. Här finns det det är en bil med ett släp. De kanske flyttar. Jag vet inte. Så här ser kyrkan ut från sidan. Och det finns inget tak. Ett släp, ja. Det är ett släp. I Tyskland är det inte möjligt att behålla flak. Nej, flak, det är lite större. Det är större, tror jag. Vad jag vet. Flak, det är ett stort. Men släp, det är det vanliga. Lilla. Okej, vi går vidare. Det där var församlingen. Församlingen. Och vi går vidare till Sigtunas rådhus där framme. Sigtunas rådhus. Jag måste faktiskt till biblioteket idag för att lämna tillbaka böcker. Jag har lånat många böcker och nu måste jag lämna tillbaka dem. Så vi kanske hinner göra det tillsammans. Vi får se. Det där, det är Sigtuna, Sigtunas rådhus. Rådhus, det gamla rådhuset. Mögligt. Nu finns det mycket mögligt. Ja, möjligt, exakt. Där finns det också någon ruin, ser ni? Där framme, också en ruin, en lite mindre. Jag vet inte vad det är för en del också av kyrkan kanske. En annan byggnad, helt enkelt. Här kan vi läsa Olofsgatan, Kvtullen, Kv, vad är Kv? Kvartal kanske. Villavägen. Och det är, här är det Sigtuna vårdcentral. Sigtuna vårdcentral, vårdcentralkvarteret. Sigtuna vårdcentral, det är läkarhus kanske kan man säga. Om man blir sjuk, man kan man komma hit när man blir sjuk. Boka tid och komma till vårdcentralen först. Och det här är en runsten. En runsten. Men varför syns det inte? Jag tror du måste komma hit och restaurera. Alltså måla på den. Eller rensa. Eller jag vet inte vad. Ser ni? Det syns ju inget nästan. Jag tror de fixar det här till sommaren. Så att när turisterna kommer... Det här är Saint Lars kyrkoruin. Så det här är en annan kyrka. Saint Lars kyrkoruin. Jag tror det var större, bättre förut. Ser ni? Det är lite mindre. Men i alla fall, vi kan gå och kolla om det finns några snödroppar här. Det ser ut som att det är mycket gräs här.
Och det är också solsidan, så en till runsten. Här syns det bättre. Det här är gamla runor. Det är gamla runor. En runsten. Det finns jättemånga, på riktigt, många, många runstenar i Sigtuna. Och titta här, det är alltså kyrkoruin. Och där finns ett bord med bänkar. Här kan man sitta och fika. Ja, trevligt. Vad är det som ligger här? Det ser ut som att det är bitar av det här spackel eller något. De förstärker väggarna. Det här. De förstärker väggarna så att ingen sten ramlar ner på huvudet. Ser ni? De måste renovera igen kanske. Jag vet inte. Det är jättemycket som ligger här under på marken. Okej, vi går. Det är inga snödroppar här. Så våren är inte här. Våren kanske kommer nästa vecka. Vi får se. Vi får hoppas. Man säger, vi får hoppas att våren kommer någon gång till oss också. Här i Stockholm, Märsta. Så, vi går vidare. Där är det ett övergångsställe. Så vi går över vägen på det här övergångsstället. Nej. Vad hände där? Det är inga cyklar. Det står man får promenera, men man får inte cykla. Det är byggarbetsplats nu igen. De har spärrat av hela torget. Oj, oj, oj. Ja, Sigtuna, det är en gammal, gammal stad. Och kyrkor och gamla hus och så. Det här är en stege, en gammal stege också. Och där vi kan kika in. Lite grann, vet inte om vi ser något. Kanske här är det inte så intressant. Våren kommer den 21 mars. Ha, det är din födelsedag, okej. Okay. här är det bättre, jag vet att där finns det. Men där, i det här rummet finns många gamla möbler och tavlor. Men man kan inte titta in genom fönstret här riktigt. Okej. Okay. Vi går runt. Ah, här kan man titta. Kolla. Titta. Så, det är som museum. Ett museum där. Det är gamla stolar. Det är gamla tavlor. Det är ett gammalt bord. Ser ni? Försöker göra så. Så. Gammalt bord, en gammal ugn. Sigtuna grundades 980 för 1000 år sedan. Det är vårdagsjämning 21 mars. Dag och natt är lika långa. Ja, och då kommer våren, exakt. Här kan man också titta in. Åh, titta. Det är verkligen fint. Så hit kan man komma när det är öppet. Nu är det, tror jag, stängt. Sen är det många stora där. Och gamla fönster. Och vad är det här? Nu har jag glömt igen. Jag kommer ihåg att jag frågade igen någon gång. Men nu har jag glömt igen. Fönsterluckor kanske. Det är pojkar som går och skrattar och spelar lucka, ja, fönsterlucka. Ja, men det hade rätt. Här är det vatten man kan ta om man behöver. Eller man kunde ta.
titta, man kan ju också se att glasrutorna är också mycket gamla. De är inte, ser ni, de är jätte gamla. Eller jätte, men gamla, riktigt gamla. Mm. Vi kikar in, man ser, vi kikar in genom fönstret. Vi kikar in genom fönstret. Och här kan vi se när det är öppet. Sigtuna, rådhus. Oj, titta. Rådhuset har stängt för säsongen. Så det är stängt. Om man vill komma och titta ska man kontakta Sigtuna museum. Okej, okay. Och museet är öppet. Rådhuset är öppet under julmarknaderna. Så det är öppet bara när det är som en tron. Det är öppet när det är mycket folk här, när det är någon högtid. Men inte nu, nu är det helt stängt. Där finns det en gammal klocka. En klocka med tiden och så en klocka som ringer där uppe. Två klockor. Nå, ska vi titta där bakom köksluckan? Vad tycker ni? Vinterstängt, ja. Vinterstängt. Åh, hur många gånger har vi tittat här? Så det är ju en... Det är rådhus. Och det är ett gammalt rådhus, ja. Och... Jomställe, ja, det finns ett speciellt ställe där bakom köksluckan. Vi öppnar och här kan vi se, det här är ett jomställe. Här finns en spik och här hängde nyckeln förut, en nyckel. Nyckeln, och den här nyckeln kunde man låsa upp dörren. Så man kunde ta nyckel härifrån och låsa upp dörren, öppna dörren, komma in och kanske sova. Så de människor som inte hade någonstans att sova på natten, eller de som druckit mycket alkohol till exempel. De ville inte gå hem. Då kunde de komma hit. Ta nyckeln. Öppna dörren. Och sova. Sova på natten. Inne i rådhuset. Och sen på morgonen. Kunde de låsa. Och lämna tillbaka nyckeln. Här i det här gömstället. Gömstället. Så det är ett gömställe som vi, nej. Så. Som vi faktiskt brukar titta i varje gång vi är här. Det är roligt, varför inte? Så det här är alltså Sigtunas rådhus. Med ett litet gömställe. Gömställe. Där bakom fönsterluckan. Där man gömde nyckeln förut. Man gömde nyckeln. Att gömma. Gömma. Det är ett bra verb. Gömma. Gömde. Har gömt. Det är när man, ja, till exempel där, gömma. Titta, blommor. Men stackars blommor, det är 0 grader. Blommorna fryser. Kanske. Det ser ut så. Det här är knoppar. Och snart kommer det blommor. Snart börjar de, kommer de att slå upp, tror jag det heter. Slå upp, öppnas och då blir det blomma där. Det blir blommor. Jag gömmer mig, ja, exakt. Jag gömmer mig. Jag gömmer min nyckel
Slå ut, ja, slå ut. Jag gömmer godis hemma från mina barn. Där man gömmer sig själv och någon måste leta efter dig. Det heter kurragömma. Det är en lek. Kurragömma. Också gömma. Kurragömma. Man gömmer sig någonstans. Och andra, eller någon, måste leta efter dig. Handelsbanken, titta. Också ett gammalt hus. Jättegammalt hus. Vi kan gå och kolla där. Det här är en flagga. Här är det en butik. Det är en butik och det står att det är öppet. Välkommen in på gården. Öppet. Din handske har inte gömt sig. Ja, det var ju det. Lite grann i vintras. Eller inte så länge sedan. Titta, här ligger det en massa granar också. Julgranar. Varför ligger de här? Jag vet inte. Oj, det är jättefint. Oj, titta, de förbereder sig inför påsken. Det är ju påsk snart. Kurragömma. Mm-hmm. Man måste hitta ett bra gömställe. Exakt. Titta vad fint. Det är som ett museum. Så det är en liten butik. En liten affär. Eller två affärer. Det är en. Och en till där borta. Det är två platser. Men det är så fint här. Så att man kan gå ute och titta runt. Det är vackra saker. Fina grejer. Här är påsk. Påsksaker. Vad är det här? Det är intressanta grejer. Det här är, tror jag, råg kanske. Eller vete. Det är, man kan göra mjöl av det här. Om det hänger en fågel. Och den är gjord av metall. En metallfågel. Mm. En jättestor kruka. En jättekruka. Och här står det öppet. Vi ska inte gå in. Det är öppet. Nej, det är inte loppis. Inte loppis. Det är en affär. En butik. Och det här är påsk. Snart är det påsk. Det är sista... På slutet av mars är det påsk. Så man börjar sälja påsksaker. För att dekorera. Påskpynta. Hemma. Jättefint. Och jag gillar hus. Titta vilka gamla hus här. Det är alltså gamla dörrar och gamla fönster. Det här är inte fönster, men det som ser ut som skåp. Ett gammalt skåp. Mm, kolla. Jag kan också bygga ett sånt, tror jag. Ett sånt fönster. Påskpynta, ja. Man kan pynta. Påskpynta hemma. Det är också en kruka. Titta vilken stor. Jättestor kruka. Men det är också en kruka. Det är, man kan inte ha en sån här kruka hemma. Man kan ha den på gården ute. Och här hänger det en massa... spadar, titta. Såna här gamla. Så det är ingenting som man kan köpa. Man kan inte köpa det här. Det är dekoration. Det här är dekoration. Och en bänk också. En mycket, mycket fin bänk. Gammal. Ja, och en såg och spade och kratta. Lite olika. Okej, vi går ut och kollar ute lite grann och tar en promenad, tror jag, till vi ska se nu till biblioteket. Jag ska till biblioteket i alla fall. Jag måste dit.
Så vi kan gå dit lite snabbare så att jag... Jag tror inte jag hinner i alla fall. Men vi promenerar. Vi promenerar och så får vi se hur mycket vi hinner. Biblioteket ligger där borta, någonstans där. Det är kanske 10 minuters promenad till biblioteket. Här är rådhuset. Sigtuna rådhus. Och de håller på och renoverar. Renoverar överallt. Så när det är sommar och alla turister kommer, då är det jättefint. Men då är det mycket folk här också. Men när det inte är någon här, inga turister, då är det bygg, renovering och allt möjligt. Ja. Det här huset, det står Sigtuna kontaktcenter. Och här är det turistcentrum kanske, eller turistställe. Man kan komma in och hämta broschyrer, köpa souvenirer kanske. Det finns hitta information om Sigtuna. Skanna mig och upptäck staden på egen hand. Man kan var står Sveriges minsta radhus? Var finns ruinerna och var kan jag fika? Så det finns på internet helt enkelt. Och vår Sigtunas rådhus, det vi såg, det är Sveriges minsta rådhus faktiskt. Det minsta rådhuset. Oj. Det innersta rummet. Här är två kvinnor. En kvinna är mycket smal. Och en kvinna är lite fylligare. Lite tjockare. Eller lite större kan man säga. Men den här är mycket, mycket smal. Och lite tjockare. Lite större. Det är utställning, tror jag. Utställning någonstans, vet inte vad. Var. Det står turistbyrå. Det är turistkraftig, tack. Kraftig, en kraftig kvinna. Det blir bra. Man säger så. Här, romantik. Love i Sigtuna. Man kan gifta sig i Sigtuna, självklart. Och det är turistinformation. Titta, vinterbröllop. Vinterbröllop i Sigtuna. Nu börjar klockan ringa. Titta, här är också påskpynt. Påskpynt. Det är gula blommor. Det är fåglar. Och det är påskris. Påskris, säger man. Och det här är påskris. Det här är ris. Ris, de här. Och det här är fjädrar. Som man målar färger med olika färger. Då heter det påskris, ja. Det här är ris. Det är inte det man äter. Men det heter ris också. Och det är ägg. Ägg. De gifter sig på vintern i Sigtuna. Ja, man kan gifta sig på vintern. Så, hörni, klockan är 11 och det är dags att avsluta. Det här är den typiska bilden av Sigtuna. Där är den stora gatan, den gamla gatan. Alla bara promenerar här. Det är jättetrevligt att promenera här. Och självklart Tant Brun Café. Ja, hälsa. Hej, hej från Tirsa. Okej, hörni. Tack så jättemycket för att ni har varit med mig.
alla tillsammans på den här promenaden. Det känns som att vi alla, det är 250 personer, att vi alla promenerar tillsammans. Eller hur? Jättetrevligt. Så, tack så jättemycket. Ha en fin helg. Och vi ses nästa vecka på lördag som vanligt klockan 10:00 svensk tid. Tack för idag. Ha det så bra. Hej då.